comes the sun. And I say, it's all right. Assaulting, it's time. Shut! Klart! Där! Han är inte här! Det är sent. Vänta! Är hans planer? Bläcket har inte torkat han. Men vi saknar att vi kan klara snabbt. Doris? Va? Doris, vem? Vad står det? Igår eftermiddag dödades Doris Jansson. Mördaren är fortfarande på fri fot. Han är känd som mördaren från... Beckham! Lite storskogen. Tänker du samma sak som jag?
Är du Johns vän? Nej, jag tycker döda John. Alla som är Johns fiender är våra vänner. Välkomna engelsk. Riktig papper. Det är John överallt här i studiet. Vad gjorde två vackra damer ute i skogen nu då? Let efter dig. Aha, vad vill ni med mig till då? Så döda dig. Det kommer ni nog inte lyckas med. Jo. Nej, du. För jag har dig fast här. Min kompis kommer. Jag sköt henne. Gjorde du inte alls och sköt mig? Jag vet, men sen sköt jag henne också. Hon sprang ju iväg. Ingen kastar för mig nu.